Okej, så nu är det dags att reagera på jobbigt. Och jag har varit med ända sedan jag gick i femman. Så jag har varit med i nästan 3 år, om typ 1 år. Så jag är jättenervös. Och det här känns jätteläskigt. Men jag tänker att vi kör. Efter jullovet, alltså jag var så trött första dagen. Jag höll typ på att somna på första lektionen. Alltså jag med. Jag låter lite som en bebis. Jag bara, jag är så trött. Alltså fan, jag är så jävla panik över det här. Äsch, det kommer att vara bra. Jag är glad. Sexualkunskapen. Ja, jag såg ju heller inte så gammal ut. Jag såg så liten ut. Ja, det är sexualkunskapsavsnittet. Då såg du upp det. Det var så kul att spela in. Sexualkunskap. Vi skrattade jättemycket under den här inspelningen. Vi tyckte det var jättestelt att spela in det här, vilket var lite töntigt, men det var jättekul. Idag tänkte jag att vi skulle prata om puberteten och vi börjar med er tjejer. Har ni märkt av någonting speciellt som händer i kroppen under puberteten? Ella? Mens till exempel. Det ser så onaturligt ut. Hon bara, har ni märkt av någonting med kroppen? Jag bara, ja, det är lite stelt. Jag ska fortsätta kolla. Mens? Hur många av er har fått mens? Upp med en hand. Va? Jag trodde vi skulle ha lektion. Inte behöva berätta om när vi fick mens. Alltså, varför förlorar allt vinner man? Ditt lag vinner ju alltid. Okay, alltså, efter att ha spelat in jobbigt så mycket, man ser ju att man har utvecklats som skådis också. För att jag ser på att när jag ska så här göra mina tjejer så här. Jag kan inte så här visa naturliga miner. Nej, det här. Alltså, det är ju vissa jävlar som blir två arga. Alltså, duscha efter gympan. Det har verkligen blivit det värsta jag vet. Men vad ska vi ens ha idag? Alltså jag tror att vi bara ska innebandy eller något sånt. Men din hand är ju helt torr ut, Nadja. Har du inte duschat? Oj! Fräscht. Det här kommer jag inte ihåg. Vänta. Jag fick för mig att det var någon annan de sa det här till. Jag typ förträngt den när jag skojar. Men så på riktigt, Saga. Vet du vad tyst betyder? Mår du testa det? Varför skulle Saga säga så? Nu kanske det blir ett rykte att jag inte duschar efter gympan. Saga är fan den värsta personen jag vet. Hon är inte en mobbare. Åh, vad gullig jag var. Jag var så här liten. Åh. För en gångs skull så har jag fått tillåtelse för mamma och pappa att följa med Ella ner till stranden. Jag låter så liten. Jag hör på min röst att jag låter så här. För en gångs skull så har jag fått... Jättelänge. Så jag övertalade mina föräldrar och äntligen fick jag. Har du med ombestämt? Jag tog med bikinin under. Det är det här avsnittet. Jag ska kolla. Jag ska bada. Och sen så kommer jag typ så här, inte bada för att jag har mens. Och så kommer Roshan och typ så här, ah, ska du inte bada? Och jag kommer ihåg, för att jag hade aldrig spelat in något sånt här innan. Jag fick det här, så här. Ingen hade spelat in någonting med så här, mens eller så. Och vi var små, så det här var så här pinsamt. Så det här var så här första gången. Och jag var så nervös. Så jag satt med Molly, hon som spelar med nog. Hon var inte med i jobbigt än. Jag bara, vad fan ska jag göra? Det här kommer inte gå. Jag kommer skämmas ihjäl. Så vi satt inne på mitt rum och övade det här manuset. Och jag kunde inte säga det. Fast jag började skratta så fort någonting hände. Alltså jag hade så svårt med det här avsnittet. Jag tror inte jag kan bada. Varför inte då? Jag har nämligen mens. Oj. Okej, jag kan ju bada själv. Ja, jag hoppas inte hon blir sur nu bara för det. Jag följde i alla fall med den här gången. Jag låter så här som att jag följde i alla fall med den här gången. Men jag vill verkligen inte bada just nu när jag har mens. Jag fick liksom min första mens i vintras. Och det här är bara tredje gången jag har det. Någonsin. Jag har inte ens sagt till mamma att jag har mens. Utan jag brukar sno hennes vindor i badrumsskåpet och använda dem. Jag har hört att man ska ha tampong när man badar och så. Men jag fattar inte hur man ska göra med den. Och det känns pinigt. Ja, det var den där repliken. Jag klarade inte av att säga jag fattar inte hur man ska göra med den. Eller den här mens. Fråga. Hur är läget? Oh, jag fattar inte vart han kom ifrån. Och så tänkte jag också att de som ville vara med och bada. Alla var så små. Jag tänkte att när jag gick i femman tänkte jag bara, oj, jag är så stor. Men nu när jag kollade tillbaka så jag var så liten. Han försöker få mig att bada. Jag sa ju att jag inte ville. Roshan, nej, jag ville faktiskt inte. Nu blev det jättepinsam stämning. Och allt på grund av mensen. Ella, din mobil ringer. Jag tror det är Noah. Mens på sommaren är så jobbigt. Hej Noah. Gud,
gud. Ja, ja. Det här var det avsnittet. Alltså, grejen är, jag lät ju så stel. Det var ju så här, jag vet inte om jag vill bada. Jag skulle väl varit lite mer avslappnad. Och så, här hade jag inte riktigt, jag visste inte riktigt vem karaktären Nadja var. Så att jag mest sa replikerna utan att veta om vem Nadja var. För jag känner att också karaktären Nadja har ju utvecklats genom tiden. Att hon var ju en annan person här än vad hon är nu. Så det är intressant att se. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här reagera-videon. Kommentera här nere för vem ni vill se reagera på sina första avsnitt. Så ses vi. Hej då!